Och sen är han ju stark. Ja. Kom igen då. Ge en nöjd över han. Ja. Det är inte nådigt då. Ja, men det var ju precis det där, att han bara man drar på hoppas. Ja, han hade ju bestämt sig att han skulle... Oj, nu gjorde han illa sig såklart. Ja, men det är det. Ta man. Alltså, jag missar bara. Jag ser bara en annan natt. Nu kanske Håkan filmar. Ja. Nu var det här vi har pratat. Härtigt. Nu får jag gå ner och säga till dem. Och gav sin sig. För det var ju med till det.